Ja, hej hej. Hej, hej. Jag heter Per Flensburg. Och han som sitter bredvid mig heter Rune Wigblad. Ja. Vi är båda ledamöter i något som heter Strömstad Akademi. Ja, jag är faktiskt rektor där. Och Rune, han sitter med i styrelsen. En av våra absolut flitigaste skribenter och debattörer. Jag är då från början professor i informatik, men jag kallar mig allt mer och mer för professor i systemanalys. Vilken är din bakgrund, Rune? Ja, jag är ju då formellt är jag ju då professor i företagsekonomi med inriktning i industriell ekonomi. Min bakgrund är ju industriell ekonomi egentligen då som är teknik och ekonomikombination. Men jag har hamnat mer och mer in i företagsekonomi också då under min karriär. Så jag blev professor i företagsekonomi faktiskt. År 2010, ja. Det är ju intressant för våra ämnen har faktiskt stora beröringspunkter. Ja, det En stämmer. av mina doktorander fick en ny examinator när jag slutade. Och hon ville, han skulle skriva om avhandlingen helt och hållet. Så då doktorerade han industriell ekonomi istället. Ja, jo, det är ju så att implementering av teknologi har ju alltid den där informatiksidan också, alltså användarvänligheten så att säga. Ja, precis. Strömstad Akademi, ja. Vad är det för någonting? Vad är din uppfattning, Rune? Ja, det är ju vad ska jag säga, ett lärosäte för akademiker som har blivit utkastade ur högskolesystemet och det är lite högt i tak och trevliga diskussioner och bra aktiviteter i Strömstad Akademi tycker jag. Vi började ju som en hemvist för tvångspensionerade, som jag brukar säga. Ja. Men det är mer och mer att vi sysslar med mer generell och framförallt tvärvetenskap. Ja, det stämmer. Och det är ju hemskt spännande att sätta sig in i en helt annan vetenskap. Men, min vän, det är inte det vi ska prata om idag. Nej. Utan idag ska vi prata om vadå? Ja, min skönlitterära debutbok som heter Den moderna inkvisitionen tänkte jag att vi skulle prata lite om. Ja, du berättade om den i ett nyhetsbrev, tror jag. Ja. Jag köpte boken och blev helt förfärad när jag läste det här. Så den första frågan, alltså, jag kan kanske säga lite grann om vad den handlar om först. Ja, det är ju akademisk miljö till att börja med. Ja. Den handlar ju om då en uppsägningsprocess, alltså uppsägning av en professor på ett lärosäte. Det finns en verklighetsbakgrund för mig då, som ju är då, vad ska jag säga, allt underlag till den verkligheten finns ju hos Academic Rights Watch, som är då en människorättsorganisation inom akademin. För jag hade lite hjälp av dem och då innan alltihopa tog slut så skickade jag över alla dokument till dem. Så det finns fullständig dokumentation hos Academic Rights Watch i det ärende som ligger till grund för boken. Men sen fick jag ju då skriva på ett sådant här tystnadsplikt, vilket man egentligen inte borde hålla på med överhuvudtaget i Sverige tycker jag då. Men det gjorde jag i alla fall, skrev på ett sådant tystnadsplikt. Så jag kan inte kommentera verkligheten särskilt mycket. Men boken kan jag kommentera. Ja, den handlar ju då om en avdelningschef som heter Åke. Ja. Och han betedde sig ju minst sagt svinaktigt, enligt Ja. mig. Så vitt jag kan förstå så var det alltså mycket i den här historien som var olagligt. Ja, det stämmer. Och det är ju förvånande att
när det ligger olagligheter bevisade på bordet i arbetsdomstolen som berättelsen framhåller, så undrar man varför reagerar inte arbetsdomstolen skarpt i det läget. Men de bedömde ju då bara saklig grund för uppsägning, ingenting annat. Så de har ju en sån jättesmal liksom, titthål som de bedömer. Men att en domstol då bortser från bevisföring som bevisar olaglighet, så att säga, det tycker jag är väldigt anmärkningsvärt. Jag har precis läst en annan bok, eller hört en annan bok, om Olle Möller-fallet. Kommer du ihåg det? Nej, berätta. Olle Möller, han dömdes för ett mord på Rut Lind i Fjugestad utanför Örebro i slutet av 50-talet, tror jag det var. Mm. Möjligtvis början av 60-talet. Mm. Han var alltså, visade sig senare, efter 30 år, oskyldig. Ja, just det. Men poliserna var ju liksom, gjorde ju allt för att sätta dit honom. Ja, precis. Och de bortsåg från en massa bevis. Mm. Och det fanns ju då personer som ville vittna och berätta som hade sett den här tjejen. Mm. Men de lades bara undan. Ja, ja. Ja, det liknar ju då, men det finns inget, jag ska säga, huvudpersonen utsätts ju inte för någon mordhistoria i min bok då. Nej, nej. Så det är ingen morddeckare, så att säga. Men det är ändå väldigt spännande, en spänningsroman är det ju, absolut, eller hur? Ja, ja, den var jättespännande. Jag hade svårt att lägga den från mig. Ja, precis, det är bra. Det är ju också då det här att det finns ju en hel del sådana Kafka-processer i den här boken. Alltså huvudpersonen vet ju inte vad det är för bevisning som arbetsgivaren har. Eventuellt kan då kasta fram. Och det är ju då många månader efter. Först när den kommer upp då i arbetsdomstolen till prövning. Då lägger de fram bevisunderlag som de har. Så de spelar inte med öppna kort. Nej. Det uppstår ju sån här Kafka-process. Och sen kom det ju fram också då senare i berättelsen här då att de hade ju gjort undersökningar, liksom såna här polisliknande, alltså internpolisundersökningar som de inte berättade för huvudpersonen överhuvudtaget innan, för att försöka leta fram några anklagelsepunkter som skulle kunna föras fram i arbetsdomstolen. Ja, det är för jäkligt. Men du hade hela tiden stöd hos de studerande. Ja, nu frågar de ju verkligheten, men om vi håller oss till boken då, så framträder ju då flera personer i, alltså några studenter, men även kollegor då, som stöd för huvudpersonen och påvisar då att det är felaktigheter som arbetsgivaren för fram. Men då är det ju så att säga, det är så många anklagelsepunkter, liksom en hel kortlek med anklagelsepunkter, så det blir ju väldigt besvärligt att motbevisa alla dem. Mm. Men alltså, hur stod du ut? Ja, man kan säga rent personligt så var det viktigt för mig att skriva av. Alltså, man kan säga att skrivandet är en slags terapi, kan man väl säga. Man får det liksom ur kroppen på något sätt. Och det skulle jag vilja råda alla som hamnar i sådana här jättebesvärliga situationer att göra. Så de anteckningarna finns ju som underlag för boken. Men sen var det ju också att jag kämpade emot då. Hela tiden. Och försökte ju få upprättelse också då. Så jag drev ju hela även efter arbetsdomstolen då. Mm. Eftersom det var så många olagligheter där. Det blev ju en prövning då hos justitiekanslern, vilket kommer i nästa bok. Så jag har som
ungefär skrivit hälften kan jag säga på en bok som finns i min dator. Så det tänkte jag komma ut med. Se fram emot det. Din bok har också fått en ganska rolig annan effekt. Ja, det var ju lite oväntat. Det är ingen bestseller så bland allmänheten. Det är väl lite smalt ämne det här med akademin kanske. Men alla som är intresserade av akademin kan ju tillgodogöra sig den. Men inom Strömstad Akademi så uppmärksammades den ju. Och nu pågår det ett arbete med en maktantologi. Är ju det interna namnet då. Ja, det visar sig ju att ganska många av oss hade liknande historier bakom oss. Erfarenhet, ja. Om inte fullt lika jäkliga som din. Nej. Men, och frågan är ju vad det är för konstruktiva lösningar som man kan tänka sig i sådana här situationer också. Det kommer ju kanske fram i den där maktantologin tror jag som Strömstad Akademi på väg producerar. Och det var ju väldigt hedrande för mig att den moderna inkvisitionsboken då blev inspiration till den här maktantologin. Och det är väl ett tiotal författare nu. Det är 10 stycken, ja. Ja. Ganska exakt. Mm. Vi håller just nu på att diskutera omslag. Ja, precis. Och då skriver varje deltagare då ett litet kapitel då. Så blir det en så kallad antologi. Det är ju ja, det är mycket trevligt. Var och en berättar om sina personliga erfarenheter. Ja. Och sen försöker då Jens skriva ett sammanfattande kapitel där han då på något vis generaliserar det hela. Ja. Jag tänker mycket av det som har hänt beror ju då på olikheter i uppfattning om vad vetenskap är. Ja. Alltså det finns ju, men det där att det finns olika uppfattningar i olika miljöer, det finns ju alla möjliga sammanhang i samhället. Men det är ju så inom akademin att det är ju lite hårdare kanske, hårdare kamp för den egna saken eventuellt. Så det gör väl akademin lite, det är lite stridbara personer och sen är de duktiga på att formulera sig också inom akademin. Hade du någon sån aspekt i din strid? Ja, det vill jag kanske inte säga att jag hade så mycket. Ja, det är ju väldigt välformulerade skrivelser som lämnas in här och där. Ja, de finns ju som underlag förstås. Ja. Ja, så är det ju. Men det går ju åt andra hållet också. Ja. Jag är ganska flink på att skriva så att mina underlag var ju också välformulerade om man säger. Ja. Alltså mycket av de problem som beskrivs i den här kommande boken beror ju just på bråk vid tillsättningar. Ja, det är ju alltså det där med man kan väl säga att det arbetsgivarna ville var ju då att statuera exempel att det gick att säga upp en professor. Det hade ju tidigare varit väldigt svårt att göra i det svenska systemet. Professorer hade ju då någon slags livstidsanställning för att de skulle kunna yttra sig fritt i samhället och sådär var ju den ursprungliga tanken. Mm. Men nu ville man ju då statuera exempel och visa att det går visst att säga upp en professor. Tror jag. Jag tror att det var en drivande kraft bakom processen mot mig då. Ja, det var nog ganska unik. Ja, och det misslyckades ju då eftersom Arbetsdomstolen fann ju inte någon saklig grund för uppsägning. Nej. Men då fick jag ju då en förlikningsavtal som jag var tvungen att gå med på, annars hade inte facket stöttat mig. Det var en summa pengar där som var större än det största beloppet som Arbetsdomstolen dömer ut överhuvudtaget. De vågade inte gå till slutförhandling i arbetsgivarna. Och det kan jag ju förstå. Att ljuga i rätten är ju lite besvärligt. Va? Mm. Men jag blev av med jobbet. Ja. Och då hamnade jag på Strömstad Akademi i det läget.
Och då välkomnar vi dig. Ja, tack så mycket. Jag kommer tillbaka till det här då med uppsägningar eller tjänstetillsättningar. Mm. Numera har vi ju den här professorsinflationen. Mm. Många blir ju befordrade. Ja, de blir befordringsprofessorer. Ja. Mm. Tidigare var det ju så, det fanns en och endast en professor. Ja, ordinarie professor. Mm. Och det var ju bråk och strid. Ja. Utan Guds like, så att säga. Men numera känns det som att det är inte så mycket. Nej. Nej, alltså administrationen har ju tagit över det professionella inom akademin. Ja, det är... Och det är ju väldigt olyckligt att man inte då litar på den professionella kompetensen hos professorer och liknande. Det är ju... Och istället så är det några administratörer som är ganska okunniga och som driver en konstiga processer. Som man kan läsa om kanske i den här antologin så småningom. Det finns en del konstiga processer. Ja. Det har ju också då den tråkiga effekten att man rekryterar internt. Ja. Och akademin blir ju då inavlad, så att säga. Ja. Det... Och varje professor har ju då den intentionen eller lilla egenheten att man vill gärna klona sig själv i sina doktorander. Ja, jag har ju varit på 4 lärosäten, så jag har ju då... Har jag också. ...gått runt, så att säga, i systemet. Men och det har ju varit bra, tror jag. Ja. Jag var ju också då på väg till ett annat lärosäte i samband med att arbetsgivarna satte klona i mig då. Men det sa jag till dem också. Jag kan inte liksom fixa så att jag kommer över till det där andra lärosätet. Men det var de inte intresserade av. Däremot så fick jag ju då 2 år efter ungefär uppsägningen då, när hela processen var slut, så fick jag ju ett jobb på ett annat lärosäte här i västra Sverige, och de har varit väldigt nöjda med min insats. Det kan jag förstå faktiskt. Under många år nu. Ja, ja. 10 års tid nästan. Ja. Ja, den här videon skulle bli kort. Vi sa 10 minuter. Ja, det ska man. Vi har varit borta till 20. Ja, vi ska avsluta här, tror jag. Och det är väl den akademiska kvarten som har lagts till, så att säga. Okay. Du ska ha tack så mycket, Rune. Tack så bra. Ja. Mm. Hej då. Hej.